Det räcker inte med regler. Man måste se till att man har en etik som genomsyrar hela organisationen, så att det stora multinationella företaget också kan lita på sina medarbetare långt ut i periferin. Mm. Men tycker jag, vad David Rose glömmer, det är att alla korruptionsaffärer som avslöjas, de försiggår ju i den högsta ledningen. Fisken ruttnar alltid från huvudet, heter det ibland. Det vill säga, det är alltid ledningens ansvar. Ja, det menar i alla fall Inga-Britt Ahlenius, en person som mer än någon annan svensk har jagat och granskat just korruption inom FN, EU och den svenska staten. Inga-Britt Ahlenius, det är EU-valstider och det är EU-valstider under mycket EU-kritiska tider i hela Europa. Det är inte bara Brexit utan EU-kritiska partier över hela kontinenten och även i Sverige kanske lite andra tongångar. Och ett viktigt ben i den här EU-kritiken är ju bilden av korrupta eliter långt bort från granskning i Bryssel. Vilket är något som du har väldigt nära erfarenhet av. Du var ju med i den kommitté som fällde hela EU-kommissionen 1999 för oegentligheter och korruption. Hur har det gått sedan dess? Jag har ingen detaljkunskap, men jag vet ju hur det gick alldeles omedelbart efter att kommissionen föll. Det var ju i och för sig en väldigt dramatisk händelse. Vi lämnade vår rapport på eftermiddagen i Europaparlamentet och på morgonen när jag kom tillbaka till parlamentet i vårt kontor, då hade kommissionen avgått. Så vad som hände var att man faktiskt gjorde reps- och rättarting i kommissionen och man inrättade en intern revision enligt internationellt mönster och enligt konstens alla regler. Och det var en väldigt påtaglig effekt av kritiken, alltså att man förstärkte den interna kontrollen i kommissionen. Och med en chef som då skulle rapportera till kommissionens ordförande eller i varje fall till vice ordföranden. Hur det sen har gått vågar jag faktiskt inte säga. Därför att EU, liksom alla internationella organisationer, är ju väldigt riskutsatta eftersom det inte finns normala balanserande krafter i deras omgivning som det finns hos de nationella medlemmarna. Det är också många politiska kulturer som möts i internationella organisationer som EU, vilket kanske också är, om det nu är som du säger att det då hänger på ledarskap, så har man många olika syner på ledarskap och kanske även på etik och moral. Ja, det är en svår uppgift att leda en sån här verksamhet. Å andra sidan kan jag säga att vi fem som satt i den här expertkommittén 1999, vi kom från fem medlemsländer och vi var allihopa väldigt eniga om hur vi såg på kommissionens försyndelser. Så att mellan oss, en spanjor, en fransman och en svensk, så fanns inga skillnader egentligen vad gäller vad man kräver av den internationella ämbetsmannen. Och det uppdagades, det hela snöbollen sattes i rullning av en visselblåsare som det ju ofta är i den här typen av situationer. Hur ser situationen ut för visselblåsare idag? Det här är ju en ständigt pågående diskussion. Jag tänker bland annat på Obama-administrationen i USA har ju fick viss kritik för att man tog i så väldigt hårt mot visselblåsare och åtalade fler än någon president tidigare för spioneri till exempel. Hur ser det ut för visselblåsare idag? Om jag talar om Sverige så kan man väl säga att det är inte så god marknad för att vara visselblåsare i Sverige. De exempel som vi har är inte särskilt goda. Det senaste är ju det uppmärksammade fallet med Karolinska institutet. Där vi har 3 eller 4 läkare som anmäler på tidigt stadium den här Macchiarini från misstänkt forskningsfusk. Vad som händer med dem är ju att de gick miste om sina positioner och får inte forskningsanslag. Och en av de här läkarna som faktiskt under en period hade medverkat i en av Macchiarinis publikationer blev också anklagad själv för forskningsfusk. Alltså det verkar som om ledningen fortsätter att förfölja dem. Just det här att det hänger på ledarskapet. Om man läser vad du har sagt de senaste decennierna, inte för att jag har läst allt, men en del, så är det någonting som du tycks ofta återkomma till. Att det räcker inte med regleringar. Det handlar om moral, det handlar om ledarskap. Jag läste den här Panama-läckan som var 2015, den största journalistiska läckan någonsin. Det var över 11 miljoner dokument som avslöjade systematisk skatte
flykt. Det här är ju med pengatvätt är ju också något som har varit väldigt aktuellt i Sverige det senaste halvåret med skandalen i Swedbank. Men då var du ute och sa just det här att det går inte att reglera allting. Det handlar om moral. Man kan inte reglera dåligt omdöme. Man kan inte reglera moralen. Alltså, det måste i varje anständigt land finnas ett utrymme för den personliga moralen och det personliga ansvarstagandet. Mm. Alltså ett land som skulle förbjuda och reglera allting som var olämpligt skulle bli fullständigt omöjligt att leva i. Mm. Alltså land bygger på att människor har tillit till varandra och att man kräver av varje enskild person att han eller hon har en moral och tar ett moraliskt ansvar. Mm. Så att bortom reglerna så står man där med sitt eget goda eller dåliga omdöme. Men vad kan man då göra om man läser om den här systematiska pengatvätten eller ser siffror som att 10% av världens välstånd beräknas idag finnas i olika skatteparadis? Det här är ju enormt och så kommer du att säga ja, det krävs moral. Ja, men hur skapar vi det? Ja, det är en 10 000 kronors fråga minst. Men jag läste för ett antal år sedan en bok av en amerikansk akademiker, David C. Rose, som talar om the moral foundation for economic behavior, alltså den moraliska basen för ekonomiskt beslutsfattande. Han går in på att säga att det räcker inte med regler. Man måste se till att man har en etik som genomsyrar hela organisationen så att det stora multinationella företaget också kan lita på sina medarbetare långt ute i periferin. Mm. Men tycker jag, vad David Rose glömmer, det är att alla korruptionsaffärer som avslöjas, de för sig går ju den högsta ledningen. För det har du också sagt många gånger, fisken ruttnar från huvudet. Ja, det är sant. Ja. Nej, men alltså, det är ju intressant alltså att vår föreställning kan vara att människor är korrupta ute i periferin eller på marken så att säga. Men vi glömmer att de stora fiskarna, det är ju ledningarna i de här företagen. Va? Det är ju ledningen i Telia, det är ledningen i WorldCom och ledningen i Enron och ledningen i Swedbank som är ansvariga. Hur har diskussionen om etik och moral i organisationer och näringsliv förändrats de senaste decennierna tycker du? Jag tänker på 1990-talet, då var det mycket fokus på kontokort och precis som du säger, det skulle rapporteras. Och sen så känns det som att de skandalerna som finns idag, i alla fall tycker jag mig se, är mycket mer fokus på system. Jag tänker på Panama-pappren, de har blivit mycket mer globala och därför mer komplexa. Håller du med om den bilden? Ja, det tycker jag det verkar riktigt. Alltså, vi väcktes ju i Sverige tycker jag på 90-talet av ett antal kommunala skandaler. Det mest kända är ju då Motala-affären som ju fortfarande kan framstå som ett exempel på hur en politisk elit i en liten kommun kan på något sätt förklara för sig själv att han har gjort sig förtjänt av de här möjligheterna att använda kreditkortet för sina egna utgifter. Det var bokstavlig kvittoklippning. Ja, just precis. Och reaktionen på det här blev ju på något sätt väldigt begränsad och partiell. Så man ägnade sig väldigt mycket åt kontokortsdiskussioner. Och man diskuterade att införa etiska kontor eller särskilt etiska funktioner. Men sen konstaterar man ju att det hjälper ju inte om man inrättar ett kontor som ska på något sätt svara för etiken i organisationen. Mm. För etiken i organisationen, den leds och kommuniceras av den som är högsta chefen. Mm. Och högsta chefen har ansvar för kulturen i organisationen. Det hjälper inte med att delegera ansvar till ett etiskt kontor. Mm. Däremot kan man kanske ha nytta av att i en organisation också ha någon slags rådgivare på någon nivå. Men det viktiga är att den främsta ledningen har ansvaret för det som kallas för internkontroll i ska vi säga, revisorssammanhang. Och internkontroll, den startar med organisationskulturen. Mm. Vad är det för kultur som ska genomsyra den här myndigheten, det här företaget etc. Va? Och nästa nivå är att ledningen har också ansvar för de funktioner och processer som ska säkra
att man genomför sitt uppdrag hederligt och effektivt och att man, när man är verksam på marknaden, också ska ge vinst till aktieägarna naturligtvis. Men det är så viktigt att komma ihåg att alltså, det finns ett system som verkligen lägger ansvaret på den högsta ledningen. Och när man har klart för sig det, så förstår man också hur otroligt viktigt den exekutiva ledningen är för en organisation, vare sig det är en myndighet eller om det är ett företag. Det här du var inne på för en stund sedan, att just i internationella organisationer så är det är en högre risk för korruption och oegentligheter på grund av bristen av kontrollmekanismer och balanserande mekanismer. Det här är ju ett jätteproblem om vi nu tänker oss att korruptionsskandalerna blir mer och mer globala, som Panama-papperen och skatteflykt. Och det här verkar ju nästan vara helt satt i system, och man kan spela ut lagstiftning i ett land mot ett annat. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Ja, alltså det är nästan en omöjlig fråga att svara på. Men man måste ju ställa de här personerna till svars. Och under en period så kan ju de här ledande figurerna också undgå uppmärksamhet och undgå straffansvar. Men i min mening, till slut så kommer faktiskt sanningen i fatt. Mm. Och det ser vi i de här stora affärerna, som de internationella, till och med en sån affär som Volkswagen-affären, där man luras genom att förfalska protokoll från motorprövningar. Så kommer sanningen i fatt och de här personerna ställs till svars och vid skampålen, kan jag säga. I samband med finanskrisen, den globala finanskrisen 2008-2009, så var det ju en hel del ekonomer som började prata om det här kopplat till just korruption. Och ett begrepp som det skrevs om en del om var det som kallas för legal corruption, alltså legal korruption. Där man pekar på att just i förhållande till finanskrisen så var inte problemet att folk egentligen gjorde saker och ting som var just olagliga, utan snarare att hela branscher, som i det här fallet stora investmentbanker i USA till exempel, via lobbyingkampanjer lyckades förändra lagstiftningen i hela landet så pass mycket till sin fördel att finanskrisen blev möjlig. Och att man borde bredda korruptionsbegreppet till att täcka in även det här, för att egentligen är de ekonomiska och samhälleliga riskerna från den här typen av legal korruption mycket större. Håller du med om det? Ja, jag kan säga att jag är inte riktigt insatt i vad som har diskuterats i den där branschen, men jag kan dela åsikterna att man måste vidga korruptionsbegreppet och se vad det kan innebära, förutom det som är då rak och rätt muta. Alltså att det är ett stort begrepp som handlar om förtroendemissbruk. I Frankrike vet jag för ett antal år sedan så ställde man den tidigare premiärministern Juppé ett ansvar för abus de pouvoir, för förtroendemissbruk, för att han under sin tid som borgmästare i Paris hade satt sina partivänner på lönelistan i Paris. Va? Mm. Så att, men i Sverige och kanske i andra länder så finns inte den här förtroendedelen markerad som någonting som är straffbart. Och jag ser att det är naturligtvis inte så lätt kanske heller att reglera det här lagstiftningsmässigt. Nej, och det var just i den här diskussionen om finanskrisen så pekade man på ytterst subtila ting, ja. Som att någon som är satt att reglera finanssektorn kanske någonstans i bakhuvudet en dag hoppas på att kunna få jobb på en investmentbank. Och bara den här tanken, om den sitter i huvudet på tillräckligt många reglerare, gör att man inte gör sitt jobb i tillräcklig utsträckning, vilket kan få enorma ekonomiska konsekvenser. Men då kommer vi till det som jag tycker är så himla viktigt, och det är det utrymme som alltid måste finnas bortom lagstiftningen. Därför du kan inte reglera dåligt omdöme eller dålig moral, utan du måste begära av enskilda personer, ju högre upp människorna sitter i beslutsfattande positioner, desto större krav på en moral och på ett personligt ansvarstagande. Och apropå tillit, du nämnde forskaren David C. Rose här tidigare. Han har, vad jag förstår, eller hans teorier handlar också om att moral är viktigt inte bara för att det är en bra sak. Även om vi ställer helt åt sidan den här tanken att moral och etik är någonting nyttigt i sig, så är moral och etik bra för tillväxten. Håller du med om det?
Ja. Att det måste finnas regler som skapar tillit för att en marknadsekonomi ska fungera. Ja, vi kan ju gå tillbaka till Italiens stadsstater under renässanstiden. Där hade man ju de här stora välfungerande städerna, Venedig, Florens, Genua och andra. Och där man, när handeln började vidgas till att man handlade också över havet, så tvingades man uppfinna instrument som skulle säkra tilliten. Det hade man ju inte behövt tidigare, för man kände varandra. Och i den här världen så kom ju till, fick vi bank och fick rambusch och vi fick diverse instrument och sjöförsäkring som skulle garantera att den här handeln skulle kunna fortgå med avsaknaden av den nära tillit som man hade till den som man handlade med på gatan. Men nära tillit kan ju också vara en korruptionsrisk, eller hur? Jag tänker absolut. På när alla känner alla. Ja, Island innan finanskrisen till exempel. Mm. Det sägs ju ibland om Sverige att det är så litet land att folk känner varandra och det här kan öka korruptionen. Mm. Tänker du kring det? Ja, men det håller jag verkligen med om det. Det är där, i kommunerna så är det där ett uppenbart problem enligt min mening. Alltså att vi har en, ska vi säga, institutionaliserad jävskultur. När man gick igenom Göteborg så fann man ju att alla medlemmar i kommunstyrelsen satt också i de nämnder som man skulle inspektera och hålla till ansvar. Mm. Och i den här diskussionen nu om Karolinska institutet så tror jag att man måste dra slutsatsen att alla har känt varandra alldeles för mycket och alldeles för nära. En, i varje fall då tidigare styrelseledamot i KI, har begärt hos svenska regeringen att man tillsätter en granskningskommission. Mm. Nobrun granskningskommissionen. Och den ledamoten, det är ju en danska. Alltså det är en dansk professor och dessutom är hon kvinna. Jag tror inte det är ointressant heller faktiskt. För att hon då kommer utifrån? Hon kommer utifrån och dessutom jag tror att också kvinnor tills vidare står längre ifrån makten eller den här kulturen där man känner varandra väl och kan främja varandras intressen. Så hon har begärt att regeringen ska tillsätta en extern oberoende granskning. Jag har inte sett vad som har blivit av det, men det intressanta är just det att hon är utifrån. Så mångfald i en organisation kan säkra absolut mot korruption? Ja. En sån som Swedbank borde ju ha haft flera personer från andra nordiska länder till exempel i sin styrelse och inte bara personer från olika folkrörelseföretag i Sverige. Mm. Hur är du själv som ledare? Du pratar mycket om ledarskap, vikten av ledarskap. Ja, jag fråga gamla medarbetare. Jag har ju alltid varit chef för kunskapsorganisationer, alltså med människor som själva är väldigt välutbildade och dessutom i många fall kanske tycker att de själva skulle vara minst lika bra chef som jag. Alltså det är som att balla katter kan man nästan säga. Alltså att vara chef för budgetavdelningen i Finansen eller i Riksrevisionsverket etc. Så att jag, och det innebär ju också att när man har så kvalificerade medarbetare överallt så måste ju ledarskapet anpassas efter det. Och det får ju bli då väldigt delegerande, inte sant? Jag läste i din bok Mr. Chance, som handlar om din tid i FN, eller din och Niklas Ekdals bok Mr. Chance, så är det någon passage där du säger någonting i stil med att enda vägen att bli framgångsrik är att utveckla sin egen personlighet och därför så ska man läsa poesi och gå på opera och inte läsa managementböcker. Hur menar du? Ja, men det tycker jag faktiskt fortfarande. Jag tror att man måste, för att vara bra ledare så måste man också på något sätt vara tillfreds med sig själv och i någon rimlig utsträckning känna sig själv. Och man måste också vara så tydlig att man gillar att umgås med människor, att man inte är rädd för att umgås med människor, att man inte heller är rädd för att ha svåra samtal. Och den situationen når man kanske dels genom att om man har en förmån att ha ett antal barn så har man ju tränats genom dem, det får man ju nog lugnt säga. Men man kan också tränas genom att läsa och genom att få intryck från andra håll. Däremot så kan man säga också att en annan managementkurs kan ju lära en någon slags teknik eller en genväg till någonting. Hur man sätter ihop arbetsteam till exempel, när man kan blanda olika kunskaper eller man skaffar sig
sånt, ska jag säga, en teknisk kunskap som man kan behöva för att utveckla ledarskap. Men i grunden så handlar det om att man måste utveckla sin egen personlighet. Och man måste gilla också det, att vara ledare faktiskt. En kritik mot ledarskap i det svenska näringslivet är ju att många av våra ledare är just ganska snäva. Man är civilekonom från Handelshögskolan, vilket du också är, och spelar golf och är inte så intresserad av poesi eller historia. Vi hade en intervju med professor Mikael Holmqvist här i programmet där han lyfter fram den här kritiken av Handelshögskolan och vilken typ av ledare som reproduceras. Håller du med om det? Ja, svenska företagsledare har ju varit kända för, eller fransmännen till exempel kan ju säga att man orkar inte med de här svenska företagsledarna, för de kan inte det här med small talk och de har ingen som helst bildning, och det enda som de vet är att om man ska fråga dem, tycker de för musik, så säger de att Mozart är väl bra, därför att det är den enda som de känner igen. Nu tycker jag att Mikael Holmqvist, tror jag, jag har inte läst hans bok, jag har bara läst recensioner om, men att han hårdrar lite för mycket för Handels, tycker jag, under några år under sen tid har ägnat ganska mycket tid åt att också se till att studenterna får en slags kulturell inblick vid sidan av att man läser balansräkningar, kostnads- och intäktsredovisning och så vidare. Bör man ha mer kurser i etik och moral då? Jag vet inte om man kan ha kurser i etik och moral faktiskt. Om man ska lära människor moral, så måste det vara från att man går i förskolan, att man måste tala om för barnen vad som är rätt och fel. Alltså att det måste man präglas av från början. Att sen försöka få handelsstudenter att förstå vad etik och moral är, då tror jag det är för sent faktiskt. Stort tack, Inga-Britt Alenius. Ja.